precis. Det är en fjäll. Nu sker det med is. Det är en fjäll. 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 Så jag vet att jag just ska snitcha en mack och gå till en av de glada killarna och se det snälla. Så måste vi ju skina upp att fan nu ska slås med grötskala. Se till det här då! Jag ska snitcha här då! Jag vet att jag ser det på en behärsäkning. Spåk det här från Louis.